Kai, you may have noticed by the big truck outside that we're live on Radio Flesh. So does anybody have a message for the people of Sweden on the airwaves? Swear, obscenities. You're on the fucking radio, come on. Yeah. Hear the blast now.
Först Golden Handshake Girl och så Sleeping Dogs. Hit för ungefär ett år sedan med Flesh från Göteborg. Datum den 5 september. Bertil Karlsson med en räcka låtar här, varav ni säkert känner till några stycken ifrån gruppens senaste plattor. Baby Hurricane, Hammer of Love, Siamese Twist och Subterraneans. Vi får väl se hur mycket vi hinner med av detta. Live som vanligt. Got wheels on the wheels, and she's staring around on my face.
Yeah.
Squashed like flies under
please. Everything happens after dark. Looking like a refugee. Yeah, I'm set free. Once again in the city of dreams. And our rivals, and our rivals, they're all looking for you. En behagligt stillsam avslutning med Flesh for Lulu trodde jag att det skulle bli. Men här är vi tvungna att lämna dem när de sätter sprätt igen. Flesh for Lulu, alltså live från Göteborg, presenterat av Lars Altman var det. Och så ska vi höra lite om några andra program.